Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video blir det en empties och denna gången är kategorin doft. Något som vi inte har haft innan. Men jag har gjort slut på, vad är det, 4 parfymer och 2, 4, 6 doftljus. Och det är doftljus och parfymer som jag tänker ingår i doftkategorin. Så de ska vi gå igenom idag och jag kommer berätta för er om jag tyckte om dem eller inte. Om de är värda att köpa eller inte och om jag kommer köpa om dem eller inte. Det är egentligen hela idén med de här videorna och jag hoppas att ni tycker om den. Om ni gör det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Jag kommer länka det jag hittar nere i beskrivningen och då använder jag reklamlänkar. Vilket innebär att jag tjänar några kronor varje gång ni väljer att handla via dem. Det kostar er ingenting extra men det hjälper mig väldigt mycket. Så jag uppskattar om ni har dem i åtanke när ni hoppar på nätet. Vi startar igång och jag tänker att vi börjar med kategorin doftljus. Jag har inte varit en jätteduktig brännare av doftljus tidigare. Så jag älskar värmeljus överlag. Det brinner alltid någonting hemma hos mig. Om det inte är ljus så är det på tvn att jag har en brasa tänd. Men senaste tiden har jag verkligen tyckt om doftljus så att jag har brunnit ner några stycken. Och jag tänkte att vi skulle gå igenom dem. Första är bara ett sånt här från IKEA som är deras måttfull. Det brukar vara väldigt fräscht typ. Jag vet inte vad det ska lufta. Linjeblomma typ kanske. Ja, ganska fräscht. IKEAs ljus tycker jag luktar mer alltså när de inte är tända än vad de gör när de är tända. Och därför tycker jag inte att de är skitbra. Men alltså de är väldigt billiga och man klara sig på sådana om man vill. Så jag kommer förmodligen köpa fler sådana när jag är på IKEA nästa gång. Men jag har ingen superbrådska att köpa dem just nu. Så kan vi se. Nästa ljus är från Monsun. Och det här fick jag i deras... Nej, jag fick den i ett sånt här kit. Då ingick det i sånt här ljus. Och det luktar så sjukt gott. Alltså om ni har testat deras duschskum någon gång. I Figs and White Florals. Så... Alltså det är exakt så här det luktar. Så sjukt gott. Jag vet inte om Monsun gör... Alltså om de säljer bara ljusen eller om de bara ingår i paket. Men oavsett så är det ett väldigt, väldigt trevligt ljus. Och det är väldigt härligt att tända typ på en söndag när man liksom så här, ska gosa till lite på kvällen med ansiktsmask och kvällsmat och film och sånt där. Så det här skulle jag absolut rekommendera. Tyckte jättemycket om det här ljuset. Sen har vi ett ljus från, jag vet inte, det heter Midnight Kiss i alla fall, en home fragrance, jag vet inte, ja, från ICA till och med, ICA Home. Det här luktade också väldigt gott, ganska standard, jag kan inte säga direkt vad det luktar, Midnight Kiss, ja, jag vet inte, jag är värdelös, alltså förlåt, jag är värdelös på att beskriva dofter och sånt, så det får ni bara ta. Men den här luktar väldigt gott. Och är ganska söt att ha framme. Sen har jag 2 doftljus från Voluspa. Och de här är fantastiska. Alltså de luktar magiskt. Det här är mandarino kanella. Alltså typ mandarino kanel. Eller? Och sen har vi pomegranate blood orange. Och den här har jag för mig. Mm. Alltså de luktar så sjukt gott. Nu har jag ett med deras champagne... Doft, och de här 3 kommer i ett set så här. Kommer definitivt köpa fler ljus från Voluspa. Superduper härliga. Och också väldigt snygga att ha framme, tycker jag. Så de skulle jag absolut rekommendera om ni inte redan har testat dem. Men det känns som att de allra flesta har provat ett sånt doftljus någon gång. Men annars gör det. Sista doftljuset är från Yankee Candle. Och det här är ett julljus. Och det här har jag haft, ja, det som de gör det här fortfarande. Så jag har haft det här i så många år. Det har liksom flyttat med mig så det är i alla fall 3 år gammalt. Men det luktar väldigt, väldigt gott. Väldigt juligt. Det är kanel, det är äpple. Typ nejlika. Ja. Så ja, den här hade jag tänd typ hela julen och det var väldigt trevligt. Men ni ser att det är lite kvar här men jag kunde, det gick liksom inte att tända mer för veken är inte hela vägen ner. Så nu funderar jag på om jag ska skölja ur den här och ha den till lite penslar och sånt kanske. Det är rätt smart. För det är en väldigt fin burk liksom. Eller kanske man skulle ha lite karameller här i eller någonting. Kan vara fint. Yankee Candle är ju överlag väldigt, väldigt bra ljus. Och jag har haft flera sådana här under min livstid. Och de håller ju väldigt, väldigt länge när de är så här stora. De brukar också vara lite dyrare, men det är ju värt det. 100%. Det var doftljusen. Och så kommer vi in på parfymerna.
Och första är från Escada, det är deras Candy Love. Som luktar sockervadd. Alltså den luktar sockervadd. Om ni har ätit vindruvor som smakar cotton candy, alltså sockervadd, så luktar den här precis som de smakar. Precis, alltså... Oh. Jag är ganska sugen på att köpa en ny sån här. Faktiskt, för att den är väldigt fräsch och lekfull och lite så här. Det är en väldigt bra dagparfym. Kan man säga. Alltså den är inte så mustig och sexig, utan den är lite mer så här. Ja, glad, fräsch, fin. Och detsamma gäller den här. Det här är Abercrombie Fitch Authentic. Som också luktar väldigt gott. Jag försöker hitta parfymer med noter av persika i, för att det tycker jag allra mest om. Det har den här. Och jag har tyckt att den var väldigt, väldigt trevlig. Den kan vara lite stark, alltså att den är lite frän i näsan direkt när man sprutar på den. Men det tycker jag försvinner efter ett tag. Ja, trevlig. Jag tror inte att jag kommer köpa den igen. Men jag fortsätter leta efter en parfym som liknar Justin Biebers The Key som fanns för några år sedan. Alltså den var min ultimata parfym och så slutade de göra den. Så det är därför, för den hade liksom, toppnoten var persika. Och det är därför jag letar efter parfymer med persika i. Vilket inte är det lättaste, ska ni veta. En som kom ganska nära är den här från Hugo Boss. Och det är The Scent. Som luktar jättegott. Alltså den här kommer jag förmodligen köpa igen för att den var jättetrevlig. Väldigt fin flaska, det var rosa här inuti när det var parfym i. Superduper god. Och den här höll väldigt länge. Alltså jag kunde känna den även på kvällen om jag hade tagit på den på morgonen. Vilket alltid är ett plus med parfym. Ja, det här är Eau de Parfum, parfymvarianten. Det är samma med den från Abercrombie Fitch. Den från Escada är jag rätt säker på är Eau de Toilette, så den är lite lättare liksom. Oavsett. Men den här skulle jag verkligen rekommendera om ni också gillar persika dofter. Och sen har vi sista grejen för hela Empties-videon och det är en parfym från Rituals som heter Flödel Himalaya, typ Himalayas blommor. Ja. Så då, den här luktar också jättegott. Och jag hade absolut kunnat tänka mig att ha den i en större storlek, men de finns bara i små vad jag vet. Eller? Nej, de kanske finns i stora. Jag vet inte. Men den här luktar i alla fall väldigt gott. Jag tror att jag fick den när jag fyllde år senast, för att jag la en beställning då. Och så skickade de med den här som en födelsedagspresent till mig. Väldigt gulligt. Det hörni var allt för dagens empties inom kategorin doft. Om ni har några förslag på ljus eller parfymer som ni tror att jag skulle gilla, lämna en kommentar här nedanför. Så ska jag spana in dem, för nu börjar mina ljus ta slut och jag har bara två parfymer igång. Så ja, help a girl out, så att säga. Tusen tack för att ni tittat idag, vi ses igen i nästa video. Hejdå!